Nej! Det sprängs! Jag var bara in i någon bil. Tog du allting eller? Jag överlevde, jag fick en bomb rätt på bilen. Den landade på taket. Eller vänta, bomben landade mitt på mitt tak, men inget hände. Kvalitet alltså på bil. Ja, det här borta. Nej. Kurama. Fuck! Nej, den här sprängs också nu, hjälp! Förstärkning bara. Ja, du är ju så tjej sten där. Så går det. Nej, han med vill jag ha, vad fan! Snarare jag går så in the face. Den tar jag hellre. Ja men seriöst, en Galil är ju det sämsta du kan ha. Du, nu vet jag varför det går dåligt för mig, jag dricker julmust och inte cola. Super. Ja. Vad sa han? Jag vet inte. Okej. Bössan och susan. They're already too green! What the fuck? Shut the fuck up! Spel går ut så. Först möter man losers tills matchen när man ska ranka. Då möter man fan global elite. Den håller på med att spraya. Jag hörde från orange. Var någon spray och så bytte det dig. Okay.